från skaparna av succén Spelet om Stenstaden. I den här skogsbacken där det inte finns någonting ska det liksom byggas ett samhälle. I den här skogsbacken där det är sten och lite sly, här ska Köpingen ligga. Ja. Och så kommer den första som ska flytta in, skomakare Sävsten, kommer från Umeå. Han ska bygga ett hus där och starta skomakeri. Och sälja skor, till vem då? Alltså jag är ju en av initiativtagarna. Jag har alltid varit intresserad av historia och jag bor här i Örnsköldsvik och jag vill jobba på hemmaplan. Jag älskar den här stan. Det här kommer bli en jätterolig föreställning. Jag är helt säker. Det är så viktigt att vi alla bara får en bild av historien här i Örnsköldsvik för att kunna se framåt. Mind you made a mark, 'cause you Det går lättare att bygga ett företag om man känner till sin egen företagshistoria och även andras företagshistoria. För när staden väl blir stad, då rullar det på. För då har vi haft hela det här med industrialismen och Modo har startat Hägglunds. Det är vägen fram dit som är så kantad av problem och som också visar på den omtalade Nordaskogsandan. Och det här ska vi göra här alltså. Vi kan lika gärna göra det här som någon annanstans. Och man lyckas få bli stad. Alla borde ju vara med. Så att vi bidrar ju på vårat sätt med att vi tillhandahåller lokaler här på Nya Arken i Flygelsalen. Det finns ett enormt intresse har jag märkt från dels företagare och även privatpersoner som undrar liksom, när började det där och vad är det för någonting? Man är nyfiken på inte bara föreställningen utan också vår stads historia. Vad är det för stad? Är det en hockeystad verkligen?